Jag la in 36 000 FIFA-poäng och öppnade packs för det. Så här gick det. Det här är mina FIFA-poäng, grabbar. Inga FIFA-poäng, yes! Jag kommer inte slösa någonting. Jag lurar er alla in hit, yes. Just kidding. Är vi redo? Oj, kunde. Vad är kunde värd? Vad är kunde värd? Okej. Vi kör bara så här, jag pallar inte. Det där är bra. Kom igen. Oh my god! Kom igen. Alltså jag packar inget! Jag vet inte! I don't know. Varför? Kolla bara nästa pack, bror, jag la en bön, min fucking bror! Kom igen, snälla, hoppas det funkar! Nej. Bror, jag vill inte överfila mig själv, bror, på gud, jag har ont. Igen, bror, det räcker. Mammas död, det räcker. Igen! Det räcker, bror. Och allt det räcker. Varför börjar jag bara realspelare och Newcastle-spelare? Va? Vad är det fucking skämt? Nej, jag har inte fått någonting. Bror, det är inte Rulebreaker promo, bror. Det är därför dina bönor inte går in, bror. Du ber att jag ska få Rulebreaker, bror. Det är inte ens rätt promo. Bror, be... Jag slapp min mamma. Min packlag, den är overklig alltså. Jag slapp allt. Jag accepterar bara. Jag accepterar. På Gud, jag accepterar. Jag accepterar. I've accepted. Ge mig en! Ge mig en bara! Mammas död, det här är sjukt. Mammas död, det här är riggat! Jag får samma spelare! Jag får samma spelare hela tiden! Vad är det här? Hello darkness, my old friend. Jag fick inte en enda walkout. Mammas död, jag fick inte en enda walkout. Jag satt min mamma. Det här hände precis. Alltså jag har inte fått en enda walkout på det här är 12:e paketet. Det här är 12. Den här jävla... Jag vet inte vad jag ska säga, mammas död. Det här är det sjuka, alltså... Jag svär, folk säger att jag har packlag. Kan ni fatta att folk säger att jag har packlag? Mammas död. Folk säger, Abo, ditt konto är glitch. Oh my god, pish. Vad är det för konto du har? Det här är mitt konto. Baumann. Baumanns konto. Välkommen till Baumanns konto. Det här är Baumanns konto.
84 är det bästa jag fått. 84. 16 paket. 16 paket. 84 är det bästa jag fått. 16 fucking paket. 16 paket. Jag öppnar 3 mega paket så att det ska jämna ut sig. Jag öppnar 3 stycken så att det ska jämna ut sig. Med poängen. Åh, Ruben. Jag tänkte jag ska tjäna lite pengar, men... Åh gud, jag känner till jack shit, mammas död. Det här är sjukt alltså. Sista. All right, det var allt för idag. Vi fick bara bajspaket, låt oss välja. Om ni gillar sådär content, glöm inte att like, subscribe. Jag älskar, peace and love. Någonting.